Välkommen tillbaka. Det är jag som är Nick Agrian. Jag ska gå igenom beräknadelen. Beräknadelen har någonting att göra med att vi ska dela upp hela antalet i de delar som de vill ha. Till exempel, vi har 12 äpple här. 12 äpple som ni ser här. Om jag vill ha en tredjedel av äpple, av 12 äpple, så vad jag vill göra är dividerar jag 12 med 3, som ni ser här. De har dividerat 12 med 3 gånger. Så har jag 4 stycken då. Men om jag vill ha 2 tredjedelar av 12 äpple, så tar jag en tredjedel först. Det här motsvarar en tredjedel av 12. Så 2 tredjedelar av 12 betyder att du har 2 stycken en tredjedel. Det här är 4 stycken äpple. Så har jag 8 stycken. Så till exempel, ni är 3 syskon. Till exempel, vi är 4 syskon. Och er mamma har gett er 500 kronor. Ni skulle dela jämnt. Så hur mycket får man var och en? Så vad kan man göra? Så var och en skulle få en fjärdedel. Därför vi är syskon. Ni är 4 syskon. Så här är hela. Så har ni 4 syskon. Så en får en fjärdedel av 500 kronor. Så det dividerar man det med 4. Så har man 125 kronor. Så kan man tänka. Men ibland föräldrarna är lite. Lite då. Lite orättvis. Att den äldsta kanske. Får en halv. Och de 3 sista får den resten. Så kan man räkna det också. Så om vi har nu 500 dividerat med 2 är 250 kronor. Och det är bara 250 kvar. Så de alla 3 ska dela med 250. Det blir inte jämnt, men åtminstone ni förstår tanken när vi pratar om beräkna delen. Och jag hoppas att ni lärde lite i alla fall hur man beräknar delen av det hela. Okej. Och vad vi kan göra nu, nästa gång så går jag igenom olika bråk med lika stor andel. Och jag har den här som fusk då. Då kan vi titta på det sen. Vi ses där då.